Starten gick vid 7-tiden i morse i Forsbacka. Och efter nästan 4 timmars simning så var det matrast i Mackmyra. Varmkorv, kaffe och så lite torra kläder en stund innan fortsättningen. Förra sommaren så låg vi också och simmade här i Gavlån och simtränade inför Vansbro. Och då var det några kollegor till mig idag som förberedde sig med att simma i Gavlån inför Vansbro. Och då dök upp den här idén att vi kanske skulle simma Gavlån här då. Och förra året simmade vi från Valbo köpcentrum ner till Läxe. Och då tänkte vi att till det här året då ska vi starta upp från Forsbacka. Den andra delen av den här maratonsimningen från Mackmyra till badet nedanför Åbyvallen var något kortare. Men simtiden har dragit ut så frågan är om slutmålet till Läxe verkligen kan nås till klockan 18 som det var planerat. Och en fråga som naturligtvis inställer sig är ju varför man gör en sån här grej. Ja, det kan man fundera på. Ja, vi vill testa lite. Förra året så vi vill försöka utöka åren. Okay. Så att, nej, men det är helt okej. Okay.